Jag ska använda figuren här då för att beräkna integralen från minus 2 till 2 av funktionen f av x där y är, lika med f av x är den här halvcirkeln här då. Och Det blir då detsamma som att räkna ut arean för en halvcirkel. Och Arean för en halvcirkel med radien 2 är då det som radien i kvadrat gånger pi delat med 2. Den radien är just 2, så det blir 2 i kvadrat multiplicerat med pi genom 2, som är det samma som 4 pi genom 2, som är det samma som 2 stycken pi. Och jag tänkte svara i exakt form, så då är det 2 pi i svar.